Så. Redo? Jajamän, själv då? Ja, kör vi. Spela orgel. B3. Ska jag göra det? Nej. Jag kan ta fyrolis. Vilka trummor. Kul va? Vad gör du Johan? Jag har mycket trummor. Jag tog över från Emil som nu filmar. Den har lös. Vi vill inte få den så rakt ner. Vi vill ha en ganska fin lutning på micken. Där ska vi virva. Vi tar upp mer av virven och inte bara tar upp smällen vi kan. Vi ska spela in gitarr och trummor och bas. Ja, och nu mickar vi upp gitarrstärkare. Ja, yeah. Eller det gör vi inte. Nej, inte än. Vi kopplar in pedaler. Vi har en stämmare in i en split. Så från splitten går det en ren. Och en är med fuss och chorus. Vad sa du? Oh, där. Nu på den röda. På. Du kan vinkla upp skärmen om du vill. Nu har du slagit på den. Och så trycker jag på den röda igen. Ja. Vad tänkte du på? Jag var att det matchar. Jag vet inte. De har lämnat mig ensam i studion. Är du på? Härligt. Vi ställer oss frågan, finns det något mer sövande än bas? Distad bas.
får sitta själv. Och så lämna över den kontrollen till någon annan. Ja, när jag sitter själv och spelar in hemma, då sitter jag liksom framför datorn och spelar. Mm. Mitt liksom i zonen så här och bara spelar på. Det är sån tagning och då sitter man typ så här 4-5 timmar och bara trackar. Mm. Gitarr liksom. Hur brukar du göra, Johanna? Ja, men jag är ju likadant. Jag bara sitter och matar i flera timmar. Det är 26 som det är. Jag bara tryck. Jag hade svinhögt, vänta. Upp! Hallå! Det var svinhögt. Jag kan... Vars kör jag på båda verserna? Ja, bra. Måste ta våra promenader, trodde du var odödlig. Och när alla 90-talister blir veganska och smoking-aktivister. Men jag har hittat till punken, se vad det blev av den blyga ungen och... Hur kändes det? Bra.